Hej allihopa, det var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Idag denna lördag ska jag göra 2 stycken adventskalendrar unboxing-videor. Det här är den första och i denna video tänkte jag unboxa en te-adventskalender från brittiska märket Pukka, jag tror man ska säga så. Den ser ut så här, en sån här liten adventskalender, men man fäller ut den sen så att det blir lite större. Och det är 24 dagars och den säljs på 2 ställen, Normal och Åhléns, och det är 2 olika priser. Det är en av de få adventskalendrar på flera ställen som säljs för olika priser. Jag rekommenderar att ni köper den på Normal, för där är den billigare, där kostar den 164 och på Åhléns kostar den 229, har jag för mig om jag minns rätt. Jag köpte den på Åhléns, jag brukar köpa den på Normal i alla fall, men jag visste inte. Man hade kommit in på Normal just då när jag köpte den för några veckor sedan. Så att, men i alla fall. Och alla de här teerna är ekologiska. Och det är då tepåsar. Den ligger i sån här ask. Så det är sån här perforering här, så jag ska ta och öppna den. Så ligger ask som sagt. Och den här kalendern är uppbyggd på lite annorlunda vis. Det är inte luckor och det är inte heller lådor och det är inte heller såna här lådor man drar ut eller något sånt. Utan det är, sitter på ett, ja det är lite svårt att visa, men hela den här kalendern är utvigd så, den är ihopvigd. Och det är fack, så det här kommer gå ganska snabbt att unboxa då. Jag behöver ingen pincett där, men annars brukar jag ha en pincett ibland om det är andra luckor som är klassiska luckor på. Så har jag alltid en korg där jag lägger produkterna under videons gång. Och i slutet av videon gör jag en sammanfattning för att visa er vad som kommer med i kalendern. Och betygsätter också mellan 1-5 för att se om jag kan rekommendera kalendern för er eller ej. Nu börjar vi med videon. Och nummer 1 såklart då i vanlig ordning. Ska vi se vad nummer 1 är någonstans. Det kan ändå vara svårt för de är inte i ordning ändå, så man får ändå leta. Nummer 1 har vi här. Det är teet heter Winter Warmer. Ser ut så. Nummer 2. Det finns också sån här barcode bakom också. Jag vet inte exakt vart man kommer någonstans då, men ja. Nummer 2 har vi ganska nära här. Chamomile, vanilla and manuka honey. Alltså chamomile, vanilj och honung. Så ser den påsen ut. Nummer 3 såg jag faktiskt här. Nummer 3. Lemon, ginger and manuka honey. Alltså citron, ingefära och honung. Ser ut så. Nummer 4. Vad har vi den då? Den är längre ner tror jag. Ja, nummer 4 har vi här. Och den heter Feel New. Jag vet inte riktigt exakt. Ah, det är fenoil, anis. Det är fänkål tror jag. Anis och kardemumma tror jag i den här. Alltså, smak då. Så ser den ut. 5 såg jag faktiskt här. Jag tycker bara barcode på en verkar det som på den första. Okej. Okej. Vi går vidare. Nummer 5. Det är turmeric active. Jag vet inte riktigt vad det innebär, men ja. Så ser den ut. Fina färger på påsen i alla fall. Nummer 6 ska vi ha nu. Den är längre upp här. Det är Supreme Matcha Green. Alltså matcha grönt te helt enkelt. Så ser den påsen ut. Nummer 7. Den är precis ovanför. Nighttime Berry. Så det här är någon form av bärte. Och det här ska man dricka på kvällen då. För det står ju nighttime. Då brukar det oftast innebära att då ska man dricka det på kvällen. Nummer 8. Nu har vi här ganska nära.
Free ginger. Så det här är alltså ingefära te. Det brukar vara bra att dricka när man är förkyld, har jag hört. Eller ingefära överhuvudtaget. Det brukar vara bra för förkylning. Nummer 9 ska vi ha nu. 9. Vad har vi 9 någonstans då? Längre ner här. Ja, där har vi den. Peppermint and licorice. Så peppermint och lakris i det här då. Så ser den påsen ut. 10. Har det här. Morning berry. Så det är någon form av bärte då. Det är sånt jag i min smak. 11. Jag längre upp. English breakfast. Såna här teen är inte stånd för tjusig att dricka, men det går an. Guldig påse. Nu är vi halvvägs in i kalendern. Nummer 12. Längre ner. 3 chamomile. Chamomile. Det är alltså chamomile-te då. Det är bra att dricka på kvällen, tror jag. Nummer 13. Vad är den då? Där har vi den. Licorice and cinnamon. Alltså lakrits och kanel. Det var en rolig blandning. 14. Jag tyckte jag såg den här faktiskt. Ja, där. Den heter Love. Jag vet inte vad det innebär riktigt. Men det är så svårt när det bara står sånt. För då... okej, här bak så står det vad det är för någonting i. A heartwarming touch of rose, chamomile and lavendel. Lavender. Okej. Okay. Det är något te man ska dricka på kvällen då, tror jag. Okej. Okay. Vad var det? Det var 14. Ja, det är till en barkort på flera luckor. Ja, okej. Okay. Ja, jag såg det nu. 15. Har vi den då? 15. Hallå? Där har vi den. Lemongrass and ginger. Det är ju ungefär ganska många av de här tesorterna, verkar det som. Ja. Så det är en grön påse. 16. Den heter Radiance. Och den har a radiant blend of fennel, nettle and peppermint. Alltså fennel, det är, jag vet inte exakt vad det betyder på svenska, men peppermint i alla fall, det är det i alla fall. Bland annat. En vit påse. Okej, då är det 16 vi ska ha nu. Nej, 17 är det vi ska ha. 17, var är du någonstans? Där. Bara vanligt ölgrej. Men det står här bak då. Gorgeously delicate black tea with bergamot, lemon and lavender flower. Okej. Så det är bergamot, citron och lavendel i den här, i det här teet. Så det är bra att det står det på baksidan. Vad det innehåller om det inte står på framsidan. 18 ska vi ha nu. Där har vi den. 3 fennel. Fennel betyder nog... Jag har det någon sorts löv av något slag. Soothing sweet and wild fennel seeds with fennel leaf. Jag vet inte vad fennel betyder på svenska, men ja. Det var lucka nummer 18. Nu ska vi ha 19. Elderberry and Enchinacea. Jag vet inte hur man uttalar det. Ja. The magic of Enchinacea and juicy berries. Det bär och sen någonting mer. Det här är nog också bra för förkylning, tror jag. Eventuellt. Gissar jag på. Nummer 20, nu är det på slutet. Wild apple and cinnamon. Så det här är äpple och kanel. Sunlit orchard of warm and sweet spice. Okej. Okay. Kanel och äpple och kanel, det låter gott faktiskt. Nummer 21. Här har vi den. Relax heter den. Vad står det här bak då? Det stod inte så mycket där bak. Jag vet inte vad det innehåller i den då.
Okej, tre luckor kvar. Nummer 22 ska vi ha nu. Clean Matcha Green. Det här är alltså ett grönt matcha-te. Här bak så står det Lucius Lemony Green Tea with Nettle and Fennel. Okay. Två luckor kvar. Dagen före jul. Nummer 23. Winter Warmer. Det här är nog en dublett, tror jag. Ja. Och så julafton. Nighttime. Det här är också en dublett. Vissa, jag vet att vissa sorter får man två utav. Ja, ursäkta. Vänta, ett ögonblick bara. Så. Sorry, det var bara min handikalender. Så nighttime är det sista teet i nummer 24 på julafton. Och det var Pukka Tea adventskalender 2024. Unboxad. Okej, nu ska vi göra en sammanfattning. Ska vi se här. Jag tror att det bara var Nighttime och Winter Warmer som vi fick två utav, tror jag. Faktiskt. Annars var det väldigt bra. Ska vi se här. Ja, med det i alla fall. Ja. Fick alltså då, nu ska jag säga, bara kolla så att jag ser rätt här nu. Nej, det var inte samma. Det var den andra. Okej, vi fick alltså ett Nighttime Winter Warmer, Nighttime Berry, Supreme Matcha Green, Peppermint and Licorice, 3 Ginger, 3 Chamomile, Morning Berry, Lemongrass and Ginger, Love, Turmeric Active, Feel New, English Breakfast, Clean Matcha Green, Licorice and Cinnamon, Lemon Ginger and Manuka Honey, Chamomile Vanilla and Manuka Honey, Relax, Wild Apple and Cinnamon. Now Winter Warmer fick vi två stycken då. Ja. Earl Grey, Radiance, Elderberry and China Series, det är så svårt för mig att uttala. Och 3 Fennel. Så det var ganska bra variation faktiskt på de här teerna, tycker jag. Så att jag tycker absolut att det här är en bra teadventskalender. Och den passar vem som helst som älskar te, helt enkelt. Så att, och den är prisvärd. Så att den får absolut 5 av 5 i betyg. Jag har nog haft den här teadventskalendern i ganska många år nu i rad. Det här tror jag är det femte året som jag har den. Så det är ett tecken på att jag tycker om den. Och det är också därför jag kan rekommendera den för er andra som är teälskare, helt enkelt. Så kommer en till adventskalender video sen om en stund. Så tack så hemskt mycket för att ni tittade. Och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Tryck gärna tummen upp om ni tyckte om videon. Kommentera gärna snällt här nedanför. Och som sagt, det kommer en till video efter den här. Där jag öppnar en annan adventskalender. Så vi ses om en stund igen. Så får ni ha det så bra. Och trevlig helg. Och ta hand om varandra. Och vara snälla mot varandra. Och visa varandra respekt och så vidare. För ni får jättegärna följa mig även på Instagram och TikTok. Och det är allt jag hade att säga just nu. Hej då!